Okej. Kör vi sista åket på rundturen. Framför mig har jag Rebecca, Nomi och Carlos. Kungsberget 2019. Det är 7 minusgrader. Hur känns det, Carlos? Känns superbra. Gör det? Vi åker skidor igen. Ja, härligt, härligt. Hur är det med bebis? Bebis mår bra, hon älskar att åka skidor. Le gusta ir en los esquís a la bebesita. Så hon förstår. Ja, just det, just det. Och tog Carlos vägen. Här kommer Carlos. Här går det fort, här går det fort. Carlos kör slalom. Vacker utsikt kvällen över Kungsberget. Här ser vi lite stugor. Lamporna tänds upp nu för kvällsåkningen. Carlos kör slalom första gången på 3 år typ. Det är ju jättebra. Ser vi Carlos Stenmark. Oh, där kom en Rebecca. Med bebiten. Jag tycker det ser ut att gå lite väl fort. Carlos vägen. Han kommer där. Full fart. I alla fall fart. Kör vi ner till stora lyften. Det är härligt. Känner du svänger? Snyggt! Ha en vecka. Det är härligt att åka sen på kvällen. Ja, verkligen. Ja. Det är riktigt skönt. Yes. Oj.
Det är lite kallare nu än vad det var på dagen. Men ändå lite klarare. Ja. Och här kommer han. Carlos. Stenmark. Oj, oj, oj. Full fart. Oj. Oj. Han kom ända fram. Gick det bra, Carlos? Det gick superbra, jättetrevligt. Ja, vad kul att du åker skidor. Ja. Säg hej till publiken. Hej hej allihopa. Ja, det är Carlos. Nu har jag redan gått in. Ja. Ja, dags för nästa år.